Har du och din pappa bråkat? Han är dum i huvudet. Det är väl alla pappor ibland. Vad har han gjort? Berätta. Han är bög. Jag hade tänkt att bjuda på lite torta inne på kontoret. Fyller du år eller? Nej, för att fira mitt tillträde som ägare. Ja, jag vill understryka att nu börjar en ny tid med nya regler och ny ledarstil. Och så kan vi ha lite skoj tillsammans. Hamza, din historia stämmer inte. Vad är frågan då? Du är misstänkt för att ha våldtagit och misshandlat Liv Hellström natten mellan den 19 och 20 mars. Så vi skulle behöva hålla några ytterligare förhör. Sängen. Du måste släppa ut mig, du har tagit fel kille. Jag är ingen sån. När gick du från festen på RBC? Jag har redan berättat det, vi är 11 någonting. Och du tog vägen genom parken? Jag vet inte, kanske. Vi har flera vittnen som såg dig gå in där bara några minuter efter Liv. Jag gick igenom, jag stannade aldrig. Vart tog du vägen då? Jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Jag var skitfull, jag kanske satte mig på någon busshållplats. Berätta för mig. Hon bråkade med Liv. Det var ingen bråk, jag blev bara sur för att hon inte ville släppa in mig. Och sen blev du sur igen. Och det slutade med att du hotade henne. Vi har vittnen som kan styrka att du hotar henne. Du är inte speciellt samarbetsvillig. Jag försöker, men... Men du kommer inte ihåg. Vet att jag har varit ditt standardsvar den senaste tiden. Och det är ju väldigt märkligt med tanke på att det är bara några dagar sedan festen var. Jag tror att du ljuger. Jag tror att du ljuger om allting. Nej. Men vad var du då? På festkvällen mellan 23.30 och 00.30? Inte där i alla fall. När kom du hem då? Det är 11:30 typ. Ja, det är du säker på. Jag gjorde macka i köket. Och där har vi en klocka. Så väldigt praktiskt. Woke up this morning, there's a chill in the air. Went into the kitchen, my cigarettes were lying there. Och så ansluter det här.
Ja, så nu är jag alltså ute på nätet. Ja, skriv in en hemsida. Nej, gör det du. Så. Fantastiskt. Så nu, det är ju som en... Det är som en vanlig dator alltså. Ja, coolt va? Jaha. Där är Nathalie, min kompis. Ja, Per Björn. Kompis. Ja, det heter så nu. Jo, och så när jag kommer hem så kan jag lära dig hur man sätter in MP3-låtar. Och... Ja. Okej, hej då. Ja, hej. Hej då. Ja, inga dumheter. Nej. Nej. Vad är det? Gulligt att pappa fått en liten son. Visst är att man kan höra på musik i den här? Och surfa. Ja. Helt otroligt. Du har väl inte berättat för någon? Allvar. Det är så farligt att han är gay. Är det det du och Kim bråkar om? Kim är sjuk i huvudet. Varför då? Men, säg, varför är du sur på honom? Han stöter på min farsa. Jag har sett dem. Men det verkar helt sjukt. Jag menar, din pappa är typ 30 år äldre och så är jättesnygg. Ja, jag vet. Har du pratat med Kim? Han bara garvar åt det. Men du måste snacka med honom. Glöm det. Ja, men ni är kompisar, du måste fixa det här. Vill du att jag ska hänga med? Nej, det behövs inte. Fan, det här är helt sjukt. När kom du hem från festen då? På ett ungefär. 3 kanske. 3:30. Och Hamza, var han hemma då? Det måste han varit. Men du såg honom inte? Han kan ha sovit var som helst. Och du då? Mm? Såg du till Hamza under kvällen? Nej. Och du var vaken till... 1. Men då, så sent brukar du väl aldrig gå uppe? Det var en film jag ville se. Hamza säger att han kom hem 11:30, men det stämmer ju knappast. Han kanske kom när du var på toa. Nej, men borde du inte ha märkt något? Jo. Och filmen, när började den? 11. Och du var här i vardagsrummet hela den tiden? Ja, eller köket. Och det var ingen som kom mellan 11 och 1? Jag kan ju somna till. Ja, det är klart. Ja. Det kan ha varit vem som helst. Varför ska ni hålla på med just Hamza? Därför att han ljuger hela tiden. Uppenbarligen om det här också. Tack för kaffe. Hej. Var det trevligt på ditt tårtkalas? Ja, ja, mycket. Blev ni många? Ja, alla. Utom du och någon till. Mm. Ja, jag läste, jag kunde inte komma, men jag blev passad. Ja, men jag räknar inte med det. Var du och käkade tårta? Nej, jag jobbar. Missar jag något eller? Nej, jag var inte det jag heller. Vi pratade precis när jag tror fan inte det var någon som var där. Taskigt. Jag är upptagen. Är det schemat? Ja. Hur går det? Tack, bra. Det var dumt av mig. Jag kan hjälpa dig om du vill. Nej, tack. Man behöver ju inte uppfinna hjulet en gång till. Man kan ju använda det gamla schemat som mall. Som sagt, går alldeles ut på det. Okej. Ulla, vårt nya policydokument. Okej. Sanning, ordning, framsteg. Kapitlet om ordning tycker jag du ska läsa extra noga.
Du kom inte alls hem 11:30. Ja, det kanske var 12 då. Och du tog din smörgås i köket. Och sen gick du och lade hos din flickvän. Nej, på soffan. Jaha. Vad sa Ulla om det då? Jag menar, hon satt ju där och tittade på tv. Åklagaren kommer att lämna in en häktningsframställan till tingsrätten. Och i bästa fall så hålls häktningsförhandlingarna redan imorgon. Du är inte tidigare straffad. Och du har en liten dotter. Du kommer inte att bli häktad. Han har ett kriminellt förflutet. Han kan skrämma vittnen och flyktrisken är stor. Dessutom. Kan jag få ringa? Vart då? Ett samtal. Det har jag rätt till. Visst, du kan få göra ett samtal på ett villkor. Att det är jag som ringer upp och kontrollerar vem det är som svarar. Vad då, vill du inte? Nej. Åklagaren är positiv till det vi har kommit fram till. Hon kommer att väcka åtal. Snart. Olive, måste ni prata med henne igen? Jag skulle tro det blir nödvändigt, inte för rättegången. Jag kan försöka påverka det. Tack. Han kommer med all sannolikhet att sitta häktad fram till domen har fallit. Så du behöver inte vara rädd längre. Jag hör av mig. Jag skulle slagit ihjäl honom när jag fick chansen. Tjena, du har kommit till Kim Dahlberg. Jag är upptagen just nu, men ring mig lite senare. Tja. Satt inte du? Det är klart att... Den som öppnar sin käft sparkar in huvudet på. Shit. Vad sa du? Ingenting. Han har inte gjort något. Fatta det. Han är ju oskyldig. Det är inte jag som är tillsammans med en våldtäktsman. Men lägg av nu, tjej. Hej, vad gör du? Herregud! Kom, sätt dig. Han är sjuk. Vad är det som händer, Ulla? Jag tar hand om det. Nej, jag tar hand om det. Men jag tror inte att du klarar det. Men du inte förstår. Alla tror att han är skyldig. Till och med du tror det. Nej. Men säg det då. Typ i aulan eller något så att alla får höra. Varför säger han inte bara vad han var? Jag måste prata med honom. Det är nog svårt. Skönt att det löste sig för er. Ja, det tycker jag också. Mm. Vi tycker så otroligt mycket om varandra. Mm. Så det här bråket har nästan gjort oss ännu kärare. Mm. Jag är verkligen glad för er skull. Du, jag tänkte faktiskt fråga dig en sak. Vi pratade just lite om bröllopsplanerna. Och då tänkte vi om du kanske skulle vilja designa bröllopsklänningen. Och jag har en massa idéer och skulle behöva din kreativitet, för jag vet hur duktig du är. Jag är verkligen jättesmickrad, Sigrid, men jag har hemskt mycket just nu, både på jobbet och som en barnet som kommer. Och... Ja, men vi skulle ju kunna ordna någon avlastning för henne på kontoret, va? Självklart. Det löser vi. Ja, ja, jag ska tänka på saken. Då måste man tydligen ha dörren låst. Var det nödvändigt att göra så där? Det är ditt eget fel. Är det viktigare för att trycka ner mig än att hjälpa eleverna? Du, jag sträckte ut en hand och den slog du bort. Med en gång. Och jag ångrar mig och bad om ursäkt. Jag kan hjälpa dig med schemat. Jag vill inte ha din hjälp. Du... Vi kan väl åtminstone hålla en schysst ton. Jag är ledsen, Ulla. Jag litar inte på alkoholist. Nykter eller inte.
Du, om jag var du så skulle jag söka mig ett nytt jobb. Det tycker nog de flesta här. Hej, min lilla prinsessa. Pappa har saknat dig. Silvia, pappa har saknat dig. Roxanne, du vet att jag aldrig skulle röra Liv, eller hur? Kan du gå? Vi vill vara ensamma. Nej, tyvärr. Varför ljuger du? Kan jag få ta upp henne? Nej! Men jag ljuger inte! Det var inte jag! Jag var skitfull och det var du också! Lyssna på mig nu! När kom du hem? Jag minns inte. Sent. Var var du? Kan du svara eller? Hur fan kunde du? Roxanna, jag tror väl inte på det? Vad fan ska jag tro? Du ska tro på mig! Det var inte jag. Vart var du då? Jag vet inte. Du kan glömma att du någonsin får träffa henne igen. För jävligt, va? Jag tror att man känner någon. Så händer något sånt här. Det får fan inte gå ihop, alltså. Men om det känns värre när det är någon man känner. Hörru. Är det något mellan dig och min farsa, eller? Men, vad gjorde du hemma hos mig då? Vi snackade bara. Jag såg ju er. Han var ledsen och jag tröstade honom. Fan, jag vet ju själv hur jag kommer ut. Jag känner sig jävligt ensam. Det var ju jag som outade honom, så jag ville bara kolla att han var okej. Hur cool är det? Kommer du sluta tjata nu? Sorry att jag har varit så jävla nojig och allt det där, men det har varit skitjobbigt för mig också, alltså. Jag förstår det. Gunnar, han sänker sig så lågt. Hur störd kan man bli? Fast jag tror inte att Hamza... Har Hamza sagt någonting om sitt jobb? Vad menar du? Jag tycker att det är märkligt att en städfirma... Jag menar... Jag tror att Hamza är inblandad i någonting som han inte borde. Mm. Han har ju tjänat en himla massa pengar för att vara arbetsledare åt en massa städerskor, eller hur? Ja, men han jobbar ju skitmycket. Ja, men vadå? De här färgerna kommer starkt nästa år, då. Mm. Starka, klara färger. Gärna cerise, som vi säger. Mm. Okej, tack så mycket. Jag ringer tillbaka. Mm. Hörrni, det finns biljetter till Così fan tutte på opera ikväll. På parkett. Vad säger ni? Ska vi inte ta och gå alla fyra? Ja, det låter jätteroligt. Mm. Fast jag kan tyvärr inte. Jag ska träffa några gamla kompisar från London. Ja, vad synd då. Mm. Roland? Nej, jag måste titta på en lägenhet. Va? Ska du flytta? Ja, det är väl dags för det. Ja, men vad fan, min före detta fru är borta, min dotter bor i USA. Vad ska jag bo kvar för? Men du hör ju till familjen. Ja, det kommer du ju alltid att göra, var du än bor. Har du hittat något då? Ja, en fyra med terrassbalkong på Teatergatan. Och det är Göteborg? Nej, Kabul. Och sen har jag hittat en på Bellmansgatan faktiskt. Ja, men det ser ju jättemysigt ut. Mm. Men då
Jag jobbar med det. Det blir vi tre. Ja. Vad gör du? Har du nyckeln till soprummet? Jag vill inte ha hans skit här. Har du pratat med Hamza? Kan jag få nyckeln? Nej, nu går vi igen. Kom här. Men släpp. Jag får nyckeln bara. Nej, men Roxanne. Ge mig nyckeln. Men släpp! Kan jag bara få nyckeln? Ge mig nyckeln! Så. Jag vill ringa. Så du ändrar dig? Här är numret. Ja, hallå. Ja, hej. Vem är det jag pratar med? Ja, hur så? Vem är du här? Ursula. Kriminalkommissarie på Göteborgspolisen. Jaha, ja. Jag sitter där med Hamza Hussein. Hallå? Ja, Hamza, ja. Ja, han libanesen som jobbar på min biltvätt. Han vill prata med dig, säger han. Mm, det går väl bra. Du, det låter lite konstigt. Har du högtalaren på, eller? Jo. Hallå, Hamza? Sitter du och snackar med polisen? Ja. De tror att jag har våldtagit en tjej. Hon är prästdottern, eller? Ja. Ja, men det har du väl inte, va? Nej. Ja, men då så. Då är det ingen fara, vet du. De tror ju inte på mig. Du måste hjälpa mig. Och hur då? Förklara att... Du måste hjälpa mig, annars... Annars? Annars åker jag in i fängelse. Ja, inte om du är oskyldig. Men du, det finns värre saker än så. Är det något problem? Och där han är nu, där kommer vi fan inte åt honom. Just en fin vän du har. Roland! Vad är det här för idé att du ska flytta? Jag fattar väl att jag inte kan bo kvar. Men jag då? Men ska jag bo med för detta sväger, ska min svärfar och hans nya fru som jag dessutom varit ihop med? Jo, varför inte? Det är ett stort hus. Va? Tänk på Jossan. Ser du inte vad Sigrid håller på med? Kommer jag aldrig gå med på något äktenskapsförord. Kommer inte finnas någonting kvar till Jossan eller till någon annan. Men sen när har du brytt om Josefin då? Ser du inte han är med Markus då? Du, snälla. Jag klarar inte Sigrid själv. Särskilt inte nu med barnet och allting. Du vet, du missar en grej här, va? Sigrid är ingen solbårare. Jo, det är precis det hon är. Nej, det är hon inte. Dessutom tror jag att du har fel om Per. Det är hennes morfar. Kom igen. Ursula. Bengt Larsson. Jag vet vem du är. Bra. Då vet du att jag inte har för vana att snacka massa skit i onödan. Jag och damerna här... Vi kan intyga att Hamza Hussein befann sig i lobbyn på Hotel Baltica i fredagskväll. Alltså, det kan ni? Ja, det är ju sant. Du kan få det skriftligt om du vill. Och vad säger ni? Ja, nu är det så att damerna här talar tyvärr inte svenska. Nej, nej. Vad bra. Tack ska du ha då. Ja, men du, vänta, vänta lite. Jag kan fixa fram fler vittnen om du vill. Bland dina vänner? Ja. Du menar yrkeskriminella prostituerade? Jag tror inte.
Försvinn nu innan jag ber dig där två om pass och visumhandlingar. Du, lilla fröken. Nu ska du lyssna jävligt noga. Nej, du ska lyssna jävligt noga. Passa dig. Så jag inte sett dit dig för hot mot tjänsteman. Jag hör av mig det. Om du ska äta så gör det nu. Vi ska vara i tingsrätten om en kvart. Häktningsförhandlingar. Advokaten då? Hon möter dig där. Din vän var här alldeles nyss och försökte ge dig alibi. Trodde du verkligen att det skulle hjälpa dig? Nu vet vi att du jobbar åt en kriminell person. En hallick. I en bransch som har våldtäkt som affärsidé. Jag städar bara. Klar. Ja, det var ju inte alls så där svårt som Ulla sa, men det kanske handlar om att fokusera man är. Ja, och så är nya ordningsregler också. Ja. Inget spring i korridorerna, samtalstolen ska vara låg, inga fylla ord, mobiltelefonerna ska vara avstängda i klassrummet. Ordnad klädsel. Ja, vet, har du sett hur de ser ut? Hälften av dem har ju byxorna ner på rumpan, det är ju ett fullständigt idiotiskt mode. Titta. Ja, men vad fan, Greger, du, det är så det är. Ja, inte här. Du, nu gör vi så. Vi sätter upp de här i entrén och i matsalen. Hästen. Idiot. Du måste hjälpa mig. Fattar du varför fan att du inte kan komma hit? Jag behöver pengar. Ja, du. Behöver vi alla? Bara några tusen så jag kan sticka. Du fan skyller mig det. Är jag? Snälla, jag lovar att betala tillbaka. Jag önskar jag kunde hjälpa dig, grabbar. Jag är ledsen, grabbar. Allt var bara en lögn. Jag tycker det är bra att de skilde sig. Det kan kännas jobbigt i alla fall. Fattar inte att han kunde ljuga hela tiden. Det är ju för att han har skämt så mycket. Nej, det är för ett jävla svin. Han är inte mer en människa. Du kan inte gå runt och hata honom hela tiden. Har du snackat med Kim? Det är inget mellan dem. Tack. Jag tycker du ska snacka med din pappa också. Sen går du runt och tror att du är arg på honom för att han är som han är. För din skull. Vad bryr du dig för? Jag bryr mig om dig.
Ja, han har säkert lektion nu. Gå dit och testa. Vet du? Ja. Allt är bra? Ja. Varsågod. Tack. Alltså, får någon ihop det där på måndag? Jag fattar inte det. Nej, det gör inte jag heller. Det här är ett skämt. Ska vi ha det här schemat? Ja, fast det blir lättare om man lägger måndag till fredag där uppe och den... Ursäkta, jag ser. Du, är det meningen att de ska ha franska gympasalen? Nej, naturligtvis inte. Det ska vara rum 12, va? Mm, det är upptaget då. Jaha, ja. Då får väl franskan flytta till... Men kolla, här har vi 4 håltimmar efter lunch. Och sen har vi en lektion. Alltså, det här är helt värdelöst, seriöst. Du, alla kan inte vara nöjda. Vad var det spanska då? Ska vi inte ha det överhuvudtaget? Det här är en skiss. Jag ska sätta upp det färdigt. Vad fan är det här? Ursäkta mig. Tjena. Hej. Jag har snackat med Marcus nu. Ja, om det där som hände. Va? Ja, att du och jag skulle... Att vi skulle vara ihop. Skulle du och jag... Visste du inte det? Marcus kom in och såg när du kramade mig. Hemma hos er. Men det är helt befängt. Ja, jag vet. Men Max måste ju ha... Fast det är lugnt nu. Jag har förklarat allt, så... Jag ville bara säga det. Tack, Kim. Du, om du ska gå omkring så här... Kan du stoppa ner skjortan i byxorna? Behöver du hjälp? Ja, du får gärna ta strumporna här om du vill. Marcus hjälpte dig med mobilen, hörde jag. Ja, just det. Och han ska kopiera lite operamusik som jag kan ha i bilen och lyssna på när jag åker till jobbet. Väldigt trevligt. Han gillar dig. Jag är glad att han står ut med mig. Nej, men det är kul att det kommer så bra överens. Ja, det gör vi verkligen. Tänk, jag som bara har uppfostrat flickor, döttrar. Och så får jag helt plötsligt en ung man i huset. Verkar som jag har jobbat mig in i matchen i alla fall. Är det här din? Ja. Jo, jag tänkte på en sak. Är det inte dags för Marcus att komma in i företaget ett par timmar i veckan? Va? Vad säger du, Sigrid? Ja, absolut. Han är ju redan en riktig liten businessman. Ja. Han får ju börja jobba från början på golvet i monteringen. Fick jag göra. Sen när man trivs så kan han ju jobba sig upp. Är inte det en bra idé? Absolut. Jag tror att det skulle passa utmärkt på firman. Det skulle vara en frisk fläkt faktiskt. Nu vill Per att Marcus börjar jobba på Björnsängar också. Mm-hmm. Det är bra att han jobbar lite extra. Ja, ja. Jag kanske oroar mig i onödan. Tänk på Jossan. Ja, Marcus, han går handels och så får han en plats i styrelsen. Och... Går inte lite väl snabbt fram? Ja, det lät så på pappa i alla fall. Ja, som Marcus och Sigrid bor kvar här själva så här, jag vet inte. Om du ska inte flytta. Ja, det kommer kännas svårt att bo kvar själv. Ja, jag måste flytta i alla fall. Ja, jag ska inte sätta någon press på dig.
Du får klara det här själv. Ja, ja. Nej, det är inte min dotter. Men, vad vill du att jag ska göra då? Ja, men det vet du väl. Men vi kan inte kasta ut Marcus och Sigrid. Jo, det är precis det vi kan göra. Vi får göra det för familjen. Woke up this morning, there's a chill in the air. Went into the kitchen, my cigarettes were lying there. Jacket hung on the chair the way I left it last night. Ja, det är ju synd om grabben. Men han har inte googlat i alla fall. Vad ska man göra nu? Välkommen åter. Jo. Go and get something to eat. Okay. Kan du pausa där? Då ser du, va? Klockan är 6:06. Så tar vi några öl till. Och sen kan du spola fram lite. Så där, ja. Stanna där. Jag ser du själv nu. Ja. Han är lite blyg också, jag vet. Jag får lite besök här, ja. Just det. En gammal god vän. Som har känt väldigt länge. Ja, här blir han då lite illamående. De går på herrarnas. Kan du spola igen? Ja, stoppa där. Där kommer han tillbaka. Om den här filmen är äkta så bevisar den ju bara att du bedriver bordellverksamhet och att Hamza Hussein saknar alibi för 21 minuter. Jaha. Och vad menar du då? Att han skulle ha hunnit till parken och tillbaks på den tiden? Då har han ju för fan behövt en helikopter. Fan, du ser hur många vittnen där är. Ser du inte det? Han där och han där. De är sexköpare, ja. Som inte kommer vilja prata med oss. Ja, ja, visst. Men du vet, det fanns ju en kille i baren också. Servitriserna. Titta, för fan. Och här går han hem. Efter en fin och trevlig kväll. Ni har tagit fel kille. Du bevisar ju inte någonting. Ge dig nu. Ni har fått fel kille. Och det kan hända den bästa, okej? Om han nu hade ett sånt fint alibi. Varför sa han inte det med en gång? Ja, han kanske var lite rädd för vad tjejen skulle säga. Hon har ett jävla temperament, ser du? Eller så är han rädd för dig. Mig? Ja. För vad du skulle säga, vad du skulle göra. Om man berättar om din verksamhet. Ja, som är snällast i världen. Du ser ju hur många vänner som jag har. Lägg av nu. Sätt igång och jobba istället, okej? Okay? Det går en våldtäktsman lös i stan. Lycka till, du. Trivs du bra här? Ja, och då jag, Marcus, verkligen. Ja, jo, det var just det jag ville prata med dig om. Ja. Ja, vi är ju fler som bor i det här huset. Ja, vart vill du komma? Ja, det kanske är bäst att jag är ärlig. Jag har ingenting emot att du är pappas älskarinna, men... Ja, du och din son kan inte bo här. Ursäkta. Ja, ni måste flytta. Ja, du vill inte rätt person bestämma det. Ni får 4 veckor. I got my finger on the trigger. But I don't know who to trust. When I look into your eyes.
Du är inte misstänkt längre och alltså helt avförd från utredningen, men det kan hända att jag behöver kalla dig lite senare som vittne. Jag ber om ursäkt. Det måste vara otäcka saker han håller på med den där hästen. Eller så har han en hållhake på dig. Eftersom du var beredd att åka i fängelse för våldtäkt även och berätta, och den här ska du ha. Kan jag gå nu? Jo, det kan du. Men du, om jag var du så skulle jag akta mig för den där hästen. Long, long way from home, bud. And a long, long way from home. Hej, det är Rosanna. Du vet vad du ska göra. Devil's end. Got God on my side. I'm just trying to survive. Välkommen ut. Tack. Det ordnar sig i alla fall. Tänk om alla våra anställda var så här. Skulle vi inte behöva avskeda någon? Jag har inte sagt någonting. Nej, jag vet det. Hur är det jag menar? Hoppa in i bilen nu så kör vi hem där. Nej, jag tar bussen. Tjafsa inte. Kan vi snacka om din nya lön? Va? Jag säger som att få det dubbla. There's just devils and us, but my God, God on my side, and I'm just trying to survive. What if what you do to survive kills the things you love?